Hej, ursäkta. De flesta vet inte att det är jag kommer från Community Reporters. Är någon som skulle vilja ställa upp på en snabb intervju? Några viktiga punkter då, som när man ska ut och intervjua på stan. Det viktiga är att man talar om varför man är där och intervjuar. Vi kommer från Community Reporters och är utbildningsfilmare. Så vi är ute på testintervjuer om bostäder. Skulle vi ställa upp? Ja. Ja, ja, visst. Det andra är en av de viktigaste punkterna. Det är att när ni gör det, när ni är ute där och står och folk börjar prata, ni ställer frågan, så är det viktigt att vara närvarande vid intervjun. Det andra är att man har en huvudfråga. En enkel fråga som är lätt att förstå. Går det bra att ställa några snabba frågor om bostäder? Om bostäder, ja. Ja, perfekt. Som öppnar lite grann för ett bra svar. Och sen kan det vara bra att tänka på när man då går ut där och har någon minut på sig eller så, att man har minst en eller två följdfrågor i huvudet. Kan du bo vart som helst i stan eller finns det någonstans du kanske... Nej, för mig så är det, som jag är 21, så det är, för att komma från ungdomen, du vet, så komma hemifrån farsan, komma ifrån morsan, du vet. Tja, grabbar! Allt bra? Härligt! Gick det bra? Jajamän. Det vi gjorde idag kan vem som helst lära sig. Så länge man har en mobil eller någonting att filma med så... Och drivet för att vilja... Ja, en story. Helt en grundidé. Enkelt, en grundidé. Mm. Så att man kommer in här. Vi är ungdomar och snabba. Så det är väldigt bra att nå ut till just den målgruppen, bland annat. När du läser en artikel så kan du liksom föreställa dig, men här får du verkligen en riktig bild av personen. Mm. Hur de beter sig, hur de pratar. Och... Så, ska vi bara lägga in nästa. Nu ligger ljud... Ja, just det, ljudfilen där. Om vi lägger den under. Bild påverkar mer än text. Ja. Det är roligt också, då. Kolla vad han säger då, exakt innan. Vi kommer att lägga upp det på en YouTube-sida då, Community Reporters. Sverige någonting, ja, Sweden och sånt. Eller Gothenburg. GBG. GBG. Kör det. Absolut.